Hejsan och välkommen till ett nytt avsnitt av Hedlund spelar och en ny del i min genomspelning av det här enormt fantastiska, vackra, hemska spelet. Ja, det här var ju en av de spelserierna som startade igång min reboot av Hedlund spelar och så har jag inte haft tid att komma tillbaka till det. Och framförallt så misslyckades jag så fatalt att jag blev lite så här. Rätt ord är väl avtänd. Det blir så här, jag måste gå igenom det där igen. Nu har det gått tillräckligt med lång tid, så vi är igång igen. Har du missat de tidigare delarna? Kika på dem. De finns i en spellista här på kanalen. Du har säkert sett den flasha förbi här om man för i ett kort. Jag kommer knappt ihåg vad jag ska göra. Jag vet att jag föll ner här. Let's do this. Jag får inte dö hur många gånger som helst heller. För då blir det game over. Då raderar den min spelfil. Kom igen, Senua. You can do this. Hoppas du mår bra. Alltså du som tittar, inte Senua. Ska jag balansera henne? Okej, ja det ska jag. Oj, oj. That's it. Jag tvivlar på det. Det känns som att någonting kommer ske. Det känns som att någonting kommer bara hoppa till. Jag ska gå vidare, eller hur? Jag måste bara ta några djupa andetag. Det här spelet. Jag hade glömt den här känslan, men here we are. No. Keep her. Raven. It's broken. The gate is open. It's open. The Starkness. I know it from the wilds. It's coming back for me. Didn't end well in the wilds. It never does. You think you can overcome the darkness, make sense of it, and once relief settles in, strikes out of nowhere, throwing you helplessly back into the maelstrom, drowning the mind in fear, deeper, deeper. Dragging you down so far into the void that maybe this time there is no coming back. But there, in the darkness, Senua. And she remembered what he told her. Hear me. Reach out to me. Senua. Take my iron mirror. Look into it. For it is a window into the underworld. Within, you will see the face of the darkness that you fear. And if you focus, like I have taught you to, you will also see that as much as the darkness has you trapped within its veil, it too is trapped within yours. Focus! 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 I see you! I see you now! You led me to the wilds! You trapped me there! Thank you.
Vad är han? Hur många gånger kan jag använda den där då? Det är väldigt användbar kan jag säga. Oh, oh. Oh. Aj, aj! Nu då? Jävlar! Han är inte nådig alltså. Oh! Den var nice! Aj, aj, aj! Nu rakt om igen. Shit. Nej, nej, nej. Ja, ja. Så dryg! Oh. I never beat you in the wilds, did I? It was an illusion. But not this time! Valravn, one of the keys to the gate to Helheim. Hold it in your mind's eye. With every battle, the darkness grows stronger. Every victory, bringing her closer to defeat. Unfair, isn't it? In those dark winter nights in the wilds, there were times when she considered letting go. If it weren't for Druth, a chance encounter in the wilds, she would not have heard his stories of the Northmen. And she would not have this chance to find Dillian's soul. I'm coming.
shit. Punkt nummer ett. Om du inte har sett mig spela den här serien tidigare, om det där inte fick dig att bli intresserad av att se mer och se de tidigare avsnitten, då stäng av. Hej då. För bättre än så här blir det inte. Två. Om du inte har sett de tidigare videorna och blivit påminn om att du ska se den här videon med hörlurar för bästa effekt. Ta på dig hörlurar. Se om den fighten med hörlurar. Och tre, att lämna ett spel i typ nästan ett halvår och sen komma tillbaka till det och gå in i en sån fight utan att minnas kontrollerna var speciellt. Men jag gjorde det. Men oh. Tänk att en sån här grej som att jag ramlade av det där trädet gjorde att jag blev så här: jag vill inte spela det här mer. Jag vill inte fastna och hålla på och repetera det. Och så tog jag mig så förbi det så lätt. Och så blev det... Så blev det så här. Så blev det så här bra. Det är ju intressant att Ninja Theory som har gjort de här blev ju nyligen uppköpta av Microsoft. Vilket gör att jag blir intresserad av vad de kan hitta på nästa generation, nästa Xbox. Som vi inte vet så mycket om när det här spelas in. Förmodligen efter E3 vet du mer. Jag höll på att dra ett papput skämt, men jag kände att jag är över det. Nej, det är inte. When she was younger, she would lay in the grass and stare at the clouds. And there she saw them. Elusive. Shifting faces. After a while she could see the faces everywhere. The trees. The mountains. Caves. Det är så vackert det här spelet. Det är så otroligt vackert. Alltså, det är så komplett. Grafiskt otroligt. Och sen ljuddesign och musik. Ja. Vad skulle man göra med de här? De här kan man gå igenom, eller hur? Kanske inte aktiverad nu. Jag går upp på den här trappan. Jag kan inte springa, eller? Jag har gjort det här så jag kan jogga. Kommer jag inte upp här? Nu är jag förvirrad. Nej. Jag ska förmodligen inte hit då. Men det där var en av de intensivaste fighterna ever, alltså. Det ser ut som att det hände någonting tråkigt. Ska jag hitåt? Det är svårt att avgöra. Oj. Jag tror att jag går åt fel. Det känns som att jag går åt fel. Can you see the faces too? They're there. If you look for them. Oh, there, white face. Senua. Mother. Senua, you have the sight. Just like I do. Once you can see into the underworld and all the souls within it will see you. Don't be afraid when they speak to you. I will always be here to guide you. Did you see her? That was her mother, Galina. She was a priestess, a healer. She taught Senua to see the weave that binds the world together. And it was beautiful.
It was a time before the darkness. But when it did come, it first came for her mother. Senua still sees her face from time to time, hidden in the world. Like she's still watching over her. She misses her so much. Alltså jag kan bara stå och titta på det här spelet och lyssna. Och 50% av anledningen till det är att jag vet att när skiten brakar lös så tycker jag att det är lite obehagligt. Så njuter av solskenet så behöver Hedlund inte vara så rädd. Jag kan inte påpeka nog många gånger att lyssna på det här i lurar. För just den här delen där de ska återge hennes psykiska hälsa, eller ohälsa i det här fallet då, uppfattas bäst med hörlurar. Det rekommenderar själva i spelet ju i början. Oj! Oj! Nej. Okej, okay, so it begins. Såklart. Men nu vet jag i alla fall hur man parerar och sådär, så att det känns lite bättre. Och dodgar, för det... Nej. Jag var tvungen att trycka på typ alla knappar innan jag upptäckte det. Så just det, där var första... Oho. Han ser lite annorlunda ut. Åh, ajajaj, han har... Ska du komma en till, ja? Och där står en lirare också i T-pose. Ajaja. Genom oss. Riktigt lite. Aj. Aj, vad svår han var. Måste tänka om här. Så. Nej. Man måste runt skölden liksom och bakom honom. Så. Another challenge. The Northmen say that in the beginning there was nothing but darkness. Bitter cold to the north, fiery hot to the south. They say the cold formed ice, which melted from the sparks from the south. The power of the darkness gave life to the dripping ice, and the first giant was born and was named Ymir. The ice continued to drip, and the power of the void gave life to it, and it became a cow whose milk fed the giant. That's right, a cow, but you weren't expecting that. Det är väl bara ge sig på dörren, ge sig. Dörren! Eller inte. Det är någonting som fattas.
Jaha, den där dörren kanske jag ska öppna också. Oj, har jag varit här? Det har jag nog. Jag vågar inte. Surt, the fire giant has answered. He comes from a land older than mankind. And the Northmen call upon his flaming sword to raise their enemies to the ground. Find him, Senua. And spill his blood. Det klingar väldigt bekvämt. Sorry. On her way back from the wilds. An outcast was badly burnt all over. She took pity on him, for he was not long for this world. Like her, who spoke of his own darkness. The Northman. Det klingar väldigt bekvämt i öronen, ska jag säga, med... När jag spelar in det här så är det den 16 maj 2019 och det är på söndag, det är torsdag idag. På söndag kommer sista avsnittet av Game of Thrones, sista säsongen. Så att just den här engelskan och den här mytologin klingar väldigt bekvämt i öronen just nu. Om du förstår vad jag menar. Det här är hennes mammas ansikte igen. Galena. Senua, we each walk these lands, gazing towards different horizons, some of us further than others. Your father cannot see what you see, but there is nothing wrong with seeing the world the way you do. Jag skulle nog säga att det är ett problem att se världen så här, för att det är lite, alltså det blir inte, man får ju inte så här koppla av, sätta sig ner och läsa en god bok en stund, utan alltså det blir aldrig skönt att pilla sig i naveln. Förstår vad jag menar? Man ljög i morse här. Gå och kolla här. Åh, jävlar! Okej! Okay. Oh. Oh, jävlar! Ta honom först. I can still smell it. The sweet, sickly stench of burning human flesh. And I still hear their cries carried in the wind. Do you hear them too, Senua? Yes, I heard their screams.
And I still hear them now. Hmm. Titta, här har vi Yn. Skulle kunna matcha upp som Yn där borta. Är det någonting sånt jag ska göra? Nej, okej. Det här ser ut som att det skulle kunna vara någonting. Men det här uppe. Ingenting. Åh, vänta. Vänta. Det där! Där, och så i ett. Där borta har vi ju sådant där. Så frågan är... måste ju vara typ här. Funkar den där? Nej. Kanske här. Nej, det duger inte. Ah, vänta. Kanske om man ställer sig... där uppe? Nej. Jag tänker jag måste få en... oh. Kishkebab. Typ så här. Förstår du? Jag vill placera en... där! Titta! Den där typ. Så att jag får en pinne som är... screams will help you, son. Det är ju hitåt. Ser ut som att det är åt det här hållet alltså. The ruins are important. Jo, men det vet jag. Kanske kollar åt helt fel håll. Det känns som att det är den här. Åh, vad irriterande. Där då? Nej. Det känns som att det är här. Men jag vet inte fasen hur jag får... det känns som att jag är så nära. Det känns som att det är här, eller hur? Men jag får inte... det är någonting som fattas. Har en pinne här? Står det någon pinne här som... där är en pinne! Ja! Jag visste att den där var inblandad. The path to Helheim is sealed to the living. But you already walk amongst the dead. Look towards the gate, and you will see that it has opened. When they first came to my lands, I knew enough of their tongue to beg for mercy, and they took me as a slave. Slaughtered me like the others. I rode their storm of fire, death, and slavery to many lands. This darkness you speak of? I know it well. And I'm still here to fight it. Känns som en perfekt plats att stanna.
för den här gången. Hellblade, Senua's Sacrifice, vi är tillbaka. Jag tycker att det känns bra. Jag hoppas du tycker det också. Och det kommer mer. Det kommer mer. Och jag tror att vi kommer att gilla den här åkturen. Tack så mycket oavsett för att du spenderade lite tid med mig. För att du sköt på någonting som är viktigare. Eller kanske spendera den där lilla stunden utav ledighet du har med mitt material. Stort tack. Tack till alla medlemmar också som betalar varje månad. Mer om det finns info på kanalen. Det finns en medlemsknapp om du vill trycka på den. Men det där är sidogrejer. Det viktigaste är att du hade trevligt nu. Välkommen tillbaka om du vill det. Ha det så gott tills nästa gång vi ses. Adjö.